Ja, att det slutar på förlust i Q4 beror på att vi har reserverat in kostnader för omstruktureringar. Eh, kostnader som avser 2011. Eh, vi har tagit hela kostnaden för samtliga åtgärder i Q4 2010. Den syns både i personalkostnader och i övriga kostnader. Det åtgärder vi gör som vi har reserverat för i 2010 års resultat. Eh, efter dessa åtgärder är genomförda så är vi nöjda med vår kostnadskostym. Eh, vi har ju en fördel av att vara ett produktbolag där ökad licensförsäljning inte i relation driver kostnader till skillnad från exempelvis konsultverksamhet. Eh, däremot så driver såklart nya initiativ också kostnader när vi adresserar nya marknader och nya vertikaler. Men den övergripande kostnadsbilden för den kärnverksamheten den är vi nöjda och bekväma med idag. Vi tog en hel del år, precis som du nämner i Q4, men främst faktiskt i december. Oktober och november var rätt svaga månader och december kunde inte kompensera för det bortfallet. Den svaga orderingången under oktober och november. Hela 2010 har ju till och med varit ganska svagt. Eh, när man tittar i backspegeln och ser hur 2010 har varit så har det varit ett tufft år. Eh, det finns flera förklaringsparametrar till det här. Det har varit ramavtalslöst till viss del. Ett ramavtal, ett viktigt ramavtal har varit under omförhandling sedan, sedan det förra gick ut i slutet av januari 2010. Det har varit valår vilket påverkar investeringsviljan negativt. Och vi tror också att det finns en stor förklaringsparameter i eh, de generella IT-budgetarna för of svensk offentlig sektor. Vi ser att eh, Budgeterna för 2009 de var till väldigt stor del gjorda redan innan finanskris och lågkonjunktur. medan budgeterna för 2010 de lades mitt i den värsta delen av lågkonjunkturen. Vi tror därmed att det ser bättre ut inför 2011 och hoppas att det ska finnas mer tilltagna investeringsbudgetar för programvara hos 50 sektor i Sverige. Det är främst två kostnadsposter som ligger där idag. Det ena är kickbacks till partners. De kommer förhoppningsvis fortsätta att öka vart efter systemintäkterna och licensförsäljningen ökar. Under omställningsfasen ligger det även vidarefakturerade konsultintäkter. Det vill säga, det man hittar uppe i våra konsultintäkter finns det motsvarande kostnader. Det är där vi har en befintlig relation med en kund från förr. Där vi har avtalet och står ansvaret mot kunden. Då tar vi in våra partner för att lära upp dem på kunden. Får en kostnad för att det är partner som utför vårt arbete. Det blir helt enkelt en bruttoredovisning mellan raden försäljningskostnader och konsultintäkter. I det lite längre loppet så kommer dessa vidarefakturerade konsultkostnader att fasas ut. Precis som våra konsultintäkter kommer helt fasas ut. Andra halvåret har vi i stort sett obefintligt bidrag från, från konsultingen. Men det finns fortfarande en del pågående leveranser. Det, det kommer att fortsätta minska. den kommer inte vara helt noll under 2011 på konsultdelen. Vad vi ser är att det är en ökad aktivitet på marknaden. Prospektlistan är större än vad den någonsin har varit vid, vid ingånget av ett kvartal. Men det, vore, det är lite för tidigt att uttala sig om ifall investeringarna verkligen blir högre 2011 än 2010. Vår bedömning är att det kommer bli så. Vi, vi tycker att det känns så, men vi har inget riktigt konkret att ta på mer än att vi ser att en ökad aktivitet och en ökad prospektlista. Det här är två tillväxtområden som vi tror väldigt mycket på bägge två. Eh, Life science är, in, eh, är väldigt intressant eftersom det är en global marknad. som är, Man adresserar den globala marknaden. är långt större än vår befintliga huvudmarknad och svensk offentlig sektor. Och produkten long term archive är väldigt intressant för den går vi mot just mot vår befintliga kundbas där vi redan har en väldigt stor närvaro och kan erbjuda en helt ny funktionalitet, det vill säga en helt ny produkt för någonting som svensk offentlig sektor har efterfrågat länge. Så vi har ganska stora förhoppningar på bägge dessa tillväxtområden i kombination såklart med att vår viktigaste marknad, svensk offentlig sektor, också ska växa under 2011.